Vad blir egentligen kvar när ett bruk har avslutat sin verksamhet? I samhället Vargön låg en gång Vargöns AB, ett pappersbruk. Och idag finns det inte längre mycket kvar av detta. Faktum är att det är tragiskt att se vad som har skett här på platsen sedan nedläggningen av bruket år 2008. Naturen och människan har samarbetat när det gäller att vandalisera det som blir kvar efter att större delen av bruket en tid efter nedläggningen senare kom att rivas. Vi ska dock försöka att se på de fina detaljerna och försöka att blunda för den hemska helheten. Vargen i portalen verkar dock ingen eller inget kunna skada. Kan det finnas någon högre makt som skyddar vargen? Kan portalen vara magisk? Bruket låg på vad som en gång i tiden var en ö i Göta älv, Vargön. Det var praktiskt på den tiden då timret flottades hit på älven. Kontoret här, det byggdes på 1880-talet och var då en mindre byggnad än idag. Men det hade ett tidstypiskt torn på den sida som vetter mot portalen här. Och ingången till bruket och även ön. För över denna del av älven gick det ursprungligen en bro som förband Vargön med fastlandet. Under början av 1900-talet kom dock tornet att försvinna och byggnaden att växa. Och i början av 1940-talet försvann den del av älven, också även bron som gick här utanför portalen. Det är gammal slagg som fyllde igen denna del av älven mellan fastlandet och Vargön. Och när denna älvdel hade fyllts så fanns inte Vargön längre kvar. Det var ju praktiskt att göra denna igenfyllning, vilket ju också underlättade kommande landsvägstransporter till ön och bruket. Men efter denna igenfyllning så fanns inte Vargön som ö längre kvar. Men vargen, den fanns alltjämt kvar. Det är hemskt att se att det nog bara är vargen här på toppen av portalen som ännu ser bra ut. Resten är utsatt för vädret och vandaler. Och hade vargen inte suttit skyddad så högt upp så vet ju ingen hur det hade gått för denna. Vaktbyggnaden här intill och kontorsbyggnaden ser det illa ut för. Särskilt kontorsbyggnaden efter en anlagd brand för några år sedan. Vargen finns kvar här och blickar tillbaka på historien. Vargen är ännu oskadad och ännu inte på något sätt skadeskjuten. Även om det vid en närmare granskning visar sig finnas en elak spricka i målningen. Men av det en gång så stolta bruket är det inte mycket kvar. Tänk när Karl och Werner Eriksson 1869 uppförde ett träsliperi här. Och snart blev det även ett pappersbruk. Och så köpte Vargöns aktiebolag upp alltihopa 1874. Och expansionen började. Och under det tidiga 1900-talet byggdes det även ett smältverk här intill för att framställa diverse typer av legeringar. Allt medan vargen fanns kvar. Bruket här, det växte, moderniserades och köpte upp andra bruk och skogar. Men så kom krisen på 1920-talet och staten tog över och namnet ändrades till Hällefors Bruks AB med ett dotterbolag, Vargöns AB.
så 1945 tog Kusto över och sedan vid slutet av 1960-talet Arko. Men vargen fanns kvar i portalen, även om papperstillverkningen snart hamnade under Holmen AB. Men vargen, den fanns kvar. I slutet av 2008 upphörde tillverkningen av papper här i Vargön och på Vargöns gamla bruk. Och senare revs och sprängdes nästan hela bruket. Men kontorsbyggnaden, portalen och vargen blev kvar. Kanske som tänkt byggnadsminne. Men ödet har istället drabbat dem hårt. Bruket ligger ödsligt till och när byggnaden står öde råkar det lätt illa ut. Och då kan inte ens den gamla vargen här skydda dem längre. Vargen är dock ännu här och trots sin spricka är den ännu lika vacker som alltid. Vargöns fina varg dröjer sig kvar i portalen och verkar överleva det mesta. Frågan här är om vargen kommer tillbaka och om portalen är magisk ändå.